Så här tycker jag en snygg vaniljknut ser ut. Perfekt, ja. Eller hur? Jättefin. Idag har Jan Hed lärt mig att baka kardemummabullar. Det är bara svenskar, finnar och norrmän som bakar vetedeg som vi gör. Och det första man ska tänka på det utgår från ett bra vetemjöl. Gärna vetemjöl special eller något annat vetemjöl med hög glutenhalt. Fördeg? Yeah. Det har jag aldrig hört talas om. Nej, det kanske är en starter som man säger. Och det gör det, de möter inte mjölet och jästen och vattnet och några fiender. En fördeg det är jäst, mjöl och mjölk. Som man knådar runt i ungefär 5 minuter. Och vad är det som händer med degen nu? Nu ska den stå och jäsa till dubbel storlek under en liten duk. Och det tog ungefär 30 minuter i rumstemperatur. När fördegen är färdig jäst, då lägger man tillbaka den i maskinen. Och där har man i lite socker, mjöl, smör och ägg. Sen så kör man den ungefär 20 minuter till. Och det vanligaste misstaget folk gör är att man arbetar degen för lite. Och det krävs nästan en bakmaskin för att man ska få den riktigt välarbetad. Knådar du degen för hand, då får du räkna med att det tar ungefär 40-45 minuter innan den är tillräckligt elastisk. För att se om din deg är tillräckligt knådad, då tar du upp en liten bit som du stretchar ut till ett fönster som du liksom kan se igenom nästan. Håller den ihop, då vet du att det blir jättegoda bullar. Jan hade gjort en jättegod fyllning till våra bullar och den består av smör, socker, mandelmassa och kardemumma. Tricket var också att ha i lite mjöl, för det gör att den binder bättre och inte flyter ut när bullarna bakas. Det ser enklare ut än vad det är. Ja, hur kan du göra det? Och man ser just när man nyper på här. Man tar 2 varv och så lägger man in den och nyper upp den. Det gäller att man fixerar den i botten så inte hoppar upp. Och det ska vara rikligt med fyllning i de här. Jag har ju 50% fyllning. Och nu ska de jäsa ungefär till 50-75% storlek. Va? Det sista man gör innan man sätter bullarna i ugnen det är att pensla dem i ett uppvispat ägg. Det ger en liten glansig och fin yta. Sen kan man strössla över pärlsocker eller mandel. Vi har valt mandel. Receptet på Jans bullar det hittar ni på webben. Hej då! Ja, du tittar.